Hej allesammans och välkommen tillbaka till min kanal. Jag käkade precis lite middag för att jag ville ha fullt av energi innan jag öppnar den sista kalendern för ikväll. Och det är Nordic Feels fjärde adventskalender. Det här är vad jag tror är skincare junkie. Och den kostar 799 kronor och värdet är 5000 kronor. I'm very excited. Om ni inte har sett de andra Nordic Feel adventskalendrarna så borde ni definitivt titta på det. Snabb recap. Jag ska bara putta er lite så att ni slipper se allt skräp där borta. Full recap är egentligen, första Nordic Feel adventskalendern var jättetrevlig. Makeup guru var katastrof. Den som var mixad, supertrevlig. Jag har mycket höga förhoppningar. Det här ska alltså vara skincare junkie och hudvårdskalender. Precis samma koncept som i tidigare kalendrar. Alltså små poser. Och I'm very excited. Vi har fått, Fredrik har rivit lite den här för att kunna gissa vilken av det här var. För att mixed och den här såg precis likadan ut i själva pausen. Nu ska jag börja med att göra så här medan jag pratar och dra upp alla de här små lapparna för att jag ska kunna hitta dem lite snabbare. Förra videon var nästan så att jag skrattade för att jag var så fumlig. Så det jag kan säga är att det är väldigt mycket stora saker här i. Alltså det är väldigt mycket tunga påsar. Och det vet inte jag, det tycker inte jag att det kanske har varit så jättemycket tidigare. But I'm very excited. Ska vi se här, det är jättemånga påsar. Varför känns det här som att det här är 6000 påsar istället för 24, men det är väl 24 antar jag, eftersom det är det, det är i en adventskalender. Låt oss lägga alla såna här små påseluringar över kanten, så ska vi se om det här är ett bättre koncept än tidigare år. Låt oss hoppa in i det här. Den här finns att köpa, men jag gissar att de här kommer att sälja ganska slut väldigt fort om de är bra. Jag kan säga att den som jag öppnade precis nu innan som heter Mixed, är ni sugna på den? Don't be lazy alltså, för den kommer att sälja riktigt fort tror jag, för den var kanon. Och jag har länkat dem här under. Båda två om det är så att ni är sugna. Lucka nummer ett har jag hittat här. Och i lucka nummer ett i Skincare Junkie som kostar 799 kronor så är det en time filler ifrån Filorga. Det här är en dagkräm, det är min favoritserie från Filorga. Och vill ni höra mig prata mer om märket Filorga så har jag öppnat deras adventskalender i år. Vilket alltså betyder att ni kan kika på den, där pratar jag mer om märket generellt. Men time filler är min favoritserie ifrån Filorga och den här är så drömmig, så drömmig. Det börjar ju stabilt tycker jag. Två har jag här borta, oj. Jag slet av den, men jag antar att det var på den här då. För den har ju ingen lapp. I lucka nummer två så är det ifrån MPK. Det är ett svenskt märke som jag har testat väldigt mycket från och väldigt mycket tycker om. Men det här är deras Body Peel mask. Och det är Natural BHA mask till kroppen. Har inte testat. Superspännande. Jag gillar generellt MPKs produkter. Allt jag har testat har jag gillat. Så det låter ju roligt. Jag hoppas att det här kan bli en riktigt god skincare kalender alltså. Jag sa love me som skincare. Jag är snorig som vanligt för grund av min allergi och att vi precis åt jättestark mat. Så nu rinner hela näsan. It is fine. Hatar den här årstiden. Det här är, ifrån Clarins så har vi fått deras Rose Radiance Cream för all skin type. Det är en instant glow lifting och replenishing. Har inte testat den här ifrån Clarins överhuvudtaget faktiskt. Jag har testat ganska mycket från Clarins. Jag har gjort flera samarbeten med dem genom åren och jättekul, men jag har inte testat den här. Så den kanske vi får lägga i spara högen. Instant glow lifting och replenishing. I like that. Jag tyckte att jag såg fyra här borta, det gjorde jag. Jag såg så mycket stora produkter, eller kände så mycket stora produkter. Så jag hoppas att det kommer fler här snart. I nästa så är det en All Blondes Rich Hair Mask till håret. Den här luktar så jävla gott. Från Schwarzkopf, hårmask alltså. Ganska liten, men luktade så himlans gött. Det är så bra, jag gillar ändå det här konceptet att jag bara kan läsa på de här i alla fall istället för att behöva gräva. Jag ska se ifall jag har fått upp alla, det har jag ju inte bara för det. Här ligger en över kanten, här var åtta. Shit, vad är det ens vi letar efter? Femman eller? Sexan har vi här, sjuan har vi här. Åh nej. Jag bara, det här var åtta.
Det var så smidigt. Oh my god. This is so nice. Inte alls. Nu ska vi se då. Vi kan hitta en liten lapp här emellan då. Som inte är, eller som är nummer 5 då. Nej. Mitt nya system gick åt fanders. Där! Det gick inte åt fanders. Jag får se det som en vinst. Vanligtvis har jag letat betydligt längre. Så nöjd. I lucka nummer 5 så är det någonting plutti. Ja, det är en NCEF Reverse Eye från Filorga. Ändå trevlig. Jag har som sagt har en video på Filorga sen tidigare så det kan ni kika på. Men det är ändå roligt. 17-10. Nummer 6. Åh, oh, det är någonting större. We like them big. Eller? Låt oss se vad som är i den här. Där har vi ifrån Swiss Clinic så har vi fått deras sanitizing spray för både händerna och beauty tools. 75%. Alltså det är väldigt viktigt att desinfektera alla sina verktyg och sånt. Pinsetter och allt sånt, så det finns definitivt en användningsområde. Snabbtvätta penslar och så. Så det är där är ju någonting som borde ha varit i makeup guru. Och nej. Var det 8:an vi ska öppna nu eller? Kan det ha varit 7:an som jag öppnade precis eller? 6:an. Det borde vara dags för 7:an nu då, men jag vet inte om det var den jag öppnade. Hur kan man glömma bort det så fort hörni? Hur är man så glömsk? 7. What a time to be alive. Nu har jag suttit på TikTok igen. I lucka nummer 7 så har vi ifrån Lövengrip deras Clean och Calm Facial Cleanser i full storlek. Jag älskar att testa rengöringar, det är en av mina absoluta favoritgrejer. Och Lövengrip har verkligen imponerat mig senaste året. Jag hade inte testat så jättemycket från Lövengrip sedan, alltså typ sedan lansering. Och sen har jag testat deras nya shampoo balsam i deras två senaste serier. De tycker jag jättemycket om. Har testat mer av grejerna, deon är jättebra. Jag har testat en oljerengöring som är helt fantastisk. Jättekul. Deep cleansing for face on eyes. Super, super roligt verkligen. Det tycker jag var skitkul. I lucka nummer 8 så har vi makeup wipes. Det känner jag igen efter att ha öppnat 4 stycken Nordic Feel adventskalendrar. Det här är från Sense of Beauty, deras vegan makeup cleansing wipes. Det är ingenting som jag använder super mycket eller alls. Jag använder det bara för att ta bort typ swatches på händerna och så. But it's still there. Och några kanske uppskattar det. Nu har jag redan hunnit glömma bort hur jag gjorde det. Det var 8 va? Eller? Vad var det för något? 8 ja. 9 är det dags för. Superrolig innehåll hittills tycker jag. 9 luckor, 9 roliga. Åh! Vi har fått det från Dermaceutics som är ett av mina absoluta favorithudvårdsmärken. Det här är deras Lightsutic Skin Toning Night Cream. Och det är en ganska mild exfolierande kräm, inte lika stark typ som Turnover är, med 8% glycolic acid och 4% jag vet inte om man säger phytic acid och vitamin C-komplex. Superpopulär. Jag har inte testat den här faktiskt tror jag. Jag tror inte att jag gjort det, så jag kanske borde spara den. Älskar i alla fall Dermaceutic. De är the best. Så himla himla bra märke. Jag pratar om dem hela tiden när jag pratar om retinolen framförallt och Turnover då, som är min boo. I lucka nummer 10 så har vi G2 serumet ifrån Allel. Och den här har jag ju också pratat om massa gånger nu vid det här laget, som ni har säkert sett det de mesta utav er. Annars är det bara att titta på Nordic Feel kalendrarna. Men fullstorlek serum, don't mind if I do. 11. Här har vi någon typ av tub. Är det Medicate igen kanske? Ja! Medicate Cream Cleanse. Alltså jag älskar Medicate. Deras produkter är helt fenomenala. Hela mitt badrumsskåp är fullt av Medicate. Älskar, älskar, älskar. Och den här är så populär. Jag har inte testat den än. Jag har fått den i flera kalendrar än Nordic Feel. Och har sparat 1 eller 2 stycken. Jag kanske sparar fler. För att de här är ja, så populära. Super, super roligt. Med en Rich Cream Cleanser. Och nu spottar jag lite precis som vanligt. Sedan har vi ett resekit. Kan jag säga nu också, jag har öppnat så många adventskalendrar nu. Det här är, oj, hårnålarna var där också. 2 paket hårnålar och resekit. Låt oss säga så här. Jag har så många resekit nu och det är perfekt. För vi ska ju till Zanzibar alldeles snart. Och hårnålar, alltså i alla fall i samma
sån här, vad heter det, förpackning, så är jag absolut inte mad about it. I think it's pretty nice. Var det där 11 eller 12? Det var 12 eller? Oj, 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 12 ja. Då är det dags för 13. What are you, my friend? Deodorant. Ah, vi har en Nivea Dry Comfort deodorant. Ja, alltså jag är inte arg på det. Den här är jättetrevlig. Basic, inte speciellt dyr, men absolut inte otrevlig att få. Would buy again. Nu ska vi se här. Jag känns som att jag spottade ner några. Var det där 13? Vi får se här. 17 var det som låg den där. Jag tror att det här, att det är dags för den här. Och det är nummer 14. Det är två stycken grejer i den här. Oh! That is cool! Ifrån Sensai har vi fått deras cleansing oil och creamy soap. Och det är deras tvåstegsrengöring. Alltså man går först in med oljan för att lösa upp solskydd, smink, allt sånt. Och sen går man in och tvättar ansiktet med creamy soap. Superpopulära, de här säljs alltid som en duo och så. Vi har fått dem i flera kalendrar tidigare. De här är skitbra och Sensai är ju... It's expensive, alltså det är dyrt. Jag har faktiskt öppnat Sensai's adventskalender i år om ni är sugna på fler tankar. Men inte alls dumt. Faktiskt, alltså jag är imponerad hittills av den här kalendern. Den är som sagt 999 kronor. It's not bad alltså, måste jag säga. Nu ska vi se här, jag vet inte vad jag var på för nummer. Kan jag vara på 15 eller 14 eller 14 kan jag nog kanske ha varit på. Minnet blir bara sämre och sämre för varje lucka. Här är också någonting stort, är det här vad jag tror att det är? Då blir jag jätteglad om det här är vad jag tror att det är. Det är vad jag tror att det är. Lägg av! Det här är CeraVes nya salicylic acid rengöring. Den här är ny, den här har släppts i år tror jag. Jättepopulär, ganska, ja som sagt det är en exfolierande rengöring. En väldigt mild sån, perfekt om man har mycket struktur eller orenheter och så. Älskar CeraVe. Så roligt att just den var i full storlek. Alltså verkligen. Wow. Nu tycker jag att Nordic Feel, de flörtar bara med oss hörni. Nu försöker de bara bli våra kompisar igen. And I'm about to forgive them. Forever. I lucka nummer 17. Jag tror att det var dags för 17. Jag kör nu. Så är den till full storlek ser ut som. Och det är en The Beauty Sensitive Skin av Camille Knowles Moisturizing Cream, 100 ml. Aldrig hört talas om, aldrig sett. Är det till kroppen? For very dry and sensitive skin. For generously, apply generously all over your body morning and night. Lock doftar ingenting vad jag kan känna. Vegan och cruelty free. Jättekul också, aldrig hört talas om, men det är jätteroligt. Att när, när en annan som ändå testar så otroligt mycket saker. Jag hoppade förbi 16 tydligen. Så 16 ska vi öppna nu. Jättekul när det är nya saker även för mig liksom. I den här så är det James Reeds Gradual Tan Mist. Den här är också jättepopulär. Jag är ju inte en typ som busar mig direkt. Det händer några gånger om året men inte mer än så. Och det är en liten tan mist ifrån dem som är otroligt populära. 16, 17, då borde det vara dags för 18 nu då. Eller? Ja. 18 tar vi nu, men jag är jätteimponerad av den här kalendern hittills. Fortsätter den så här strongt så kommer den definitivt att vara värt pengarna. Vi har fått Sense of Beauty's Makeup Sponge också. De här var faktiskt superhärliga, vi har fått dem i flera. Och verkar väldigt mjuk och härlig, så jag ser fram emot att testa den. 19. I'm a little bit excited about this. Det finns några riktigt bra grejer i den här kalendern. Mycket roligt att testa. Sedan har vi från Human Plus Kind deras handcream, Watermelon. Åh! Den här luktar så gott, jag älskar ju handkrämer. Handkrämer, det är med cocoa butter och aloe vera. Nice! 20. Ska vi ha nu va? 21, 22, 24, 20, 23. Ja. Det är redan dags för 20 hörni. I 20:an så är det två stycken saker igen och det är inget mindre än, där har vi också fått några stycken kalendrar nu i rad. Jag vet inte vad jag har sagt, jag vet inte vad jag liksom ska säga, men det här är Babours Skin Wash Moisturizing Cream och Enzym Cleansers. Älskar Enzym Cleansers, mycket taggad, nu har jag redan sparat några så jag kommer inte spara fler. Men roligt, som sagt de flesta använder ju inte, eller köper inte 100
10 adventskalendrar liksom. Så ja. I lucka nummer 21 så har vi från Nux deras superserum anti-age. Har inte testat, åh gud vad fint. Jag älskar också när det kommer liksom i originalförpackningen, bara mindre. Har inte testat det här serumet ifrån Nux, men jag har älskat allt jag någonsin har testat ifrån märket. So I liked it. Anti-aging concentrate. 22. Vad är det i 22? Oh, lite mer Allel hörni. Jag har hela sortimentet gånger 3 nu typ. Det här är Allels Genial Eye Cream. Och den här, alltså det är kul. Alla, alltså det är en full storlek. De är väldigt dyra, eller inte väldigt dyra, men de är it's a lot of money. Och det är en full storlek och en ögonkräm är superroligt. So I like it. Och sen har vi 2 stycken kvar. Ska vi ta 23 först eller ska vi hoppa direkt till 24? I lucka nummer 23 så är det ifrån Bubble Tea deras hibiscus och acai berry tea restoring hand cream. Åh jävlar vad gott den luktar också. Jag älskar ju handkrämer så I am not angry about that. Och sen i sista luckan så är det en kräm ifrån Allel tror jag. I'm so sorry for spoiling. Ja, det är det. Och det är Allels G och det är deras face cream i full storlek. Och det är ju inte så dumt alltså. Jag måste säga, jag undrar om inte ni kommer tycka bäst om den här kalendern utav alla, men jag undrar om inte de här 2 sista som Nordic Feel har släppt är de bästa som de har haft. Av de här som de har haft alltså, så är jag mäkta imponerad faktiskt. Det här är jättebra kalendrar, definitivt för 799 kronor. Hella good, det här är jättebra för 799 kronor tycker jag. Så definitivt, om ni sugar på dem, jag är övertygad om att de här kommer sälja fort. Lämna dem här nere. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera och sen syns vi igen snart. Hejdå!